Hörrni, spana in det här. Det är lite så här skrytfunktion, jag förstår det. Men jag tycker ändå den har en poäng. Om man inte pallar liksom knö in sig på parkeringen med sin enorma hydda, då kan faktiskt den här bilen köra ut av sig själv. Det är inte rätt gött. Lite partytricks här, men den har andra kvaliteter, jag lovar. Hyundai Santa Fe är nämligen något så udda som en 7-sitsig laddhybrid med fyrhjulsdrift. Alla rätt, åtminstone på pappret. Ja, det här är så, det är så typiskt koreanska bilar. Alltså, jag vet, jag ska sätta på mig bältet. De är så otroligt nervösa. Jag har inte lagt i driven. Så, kör beredd. Ja, nu, så. Korea. I övrigt ska jag säga att det är inte mycket som avslöjar att det här är en koreansk bil. Om man nu tror att koreanska bilar har kass kvalitet. Tvärtom, det känns rätt lyxigt, fin kvalitet. Mycket knappar fortfarande det här. Väldigt mycket knappar. Så att det tar nog ett litet tag innan man får ordning på liksom, vad är allt det här. Men samtidigt, det är en bra funktion liksom, så att inget fel med det. Att ladda batteriet fullt tar ungefär 4 timmar och räckvidden på el är enligt Hyundai själva 5,7 mil. När jag testar här så kom jag faktiskt lite längre. Jag kom 6 mil. Och det är väl kanon. Nu ska jag säga att nu är det 15 grader ute. Det är liksom perfekt arbetstemperatur för ett batteri. Precis som en maratonlöpare. De springer mycket längre på hösten än vad de gör på en varm sommardag. Eller en kall vintermorgon. En grej skaver dock. Den här bilen saknar värmepump. All right, varför ska man bry sig om det? Jo, värmepumpens uppgift är att driva klimatanläggningen när man kör på el. Och eftersom den här bilen saknar värmepump så finns det bara en liten kille kvar som kan driva klimatanläggningen. Bensinmotorn! Nej, vad dumt, det är helt fel. Det tar ju liksom bort poängen med en laddhybrid. Alltså, en kall morgon när du har fulladdat batteri, nu ska vi köra på el, så kommer den inte kunna göra det. Inte bara på el i alla fall, utan bensinmotorn kommer behöva starta för att värma kupén. Om du inte vill sitta i kylan då och köra. Det kanske man vill. Nej, det tror jag inte man vill. Det är en dålig grej. Värmepump hade varit bra. Bensinmotorn tillsammans med den lilla elmotorn ger totalt 265 hästkrafter. Vilket jag tycker räcker ganska gott och väl. Den är ju ganska tung, va? 2,2 ton väger den här bilen i tjänstevikt. Det är rätt mycket. Men likväl, nej, men jag tycker att det duger ändå. Det är ingen sportbil liksom. Det märks i accelerationen att elmotorn finns där och kan stötta till lite grann. Knuffa på lite grann, vilket är bra. Övrigt rätt komfortabel liksom. Det är inte mycket vindbrus som letar sig in. Bensinmotorn hör man nästan aldrig. Styrningen är inte superskarp. Det är liksom inte en Audi brukar man säga att det är bra på styrningar. Det är de också. Det är inte det här. Det är lite smådiffust så. Men det funkar. Det är komfortabelt. Bästa funktionen, det är nästan en säkerhetsfunktion egentligen. Det tycker jag är den här döda vinkelgrejen. Först när man ska svänga, va, kollar man där ute i vänster. Och så kanske man slår på blinkersen. Då tänds en liten kamera där. Kanonbra. Man ser ju döda vinkeln. Man behöver inte vända sig om sådär. Utan, ja, men jag fattar inte att inte fler tillverkare tar efter den funktionen. Jättebra. Är det någonting som jag har stört mig på i moderna bilar? Det är bara en liten grej, men ändå liksom. Det är de här trådlösa laddarna. Ni vet, man lägger telefonen på någon platta någonstans. Eller du vet, kanske här under. Och så är tanken då att telefonen ska laddas. Vilket ni gör första 30 sekunderna. Sen så börjar man köra och så rör sig telefonen runt lite grann. Så tappar den laddning. Så hittar den laddning igen. Så tappar den laddning. Så hittar den och så har man kört 3 timmar. Så märker man att telefonen har inte laddat någonting för då har den tappat. Det är liksom... så dåligt. Men därför blev jag väldigt glad när jag såg att Hyundai hade löst det med att man gör sådär liksom. Telefonen sätts fast. Jag tycker det är rätt smart ändå. Nu kommer den börja lysa där. Ja, så här då. Nu vet jag av erfarenhet att det här kommer inte funka ändå. Nu laddar den. Nu laddar den. Jag rör ingenting. Nu tappar den. Ja, nu laddar den. Så, nu laddar den igen. Vi står liksom still nu. Nu tappar den. Där. Nu laddar den. Ja, nu tappar den igen. Ja, vi testar upp och ner. Så stöter vi istället. Nu ser jag i och för sig inte om den laddar på telefonen. Jag kan kolla på den. Nu lyser det där. Nu ska vi se.
Ja, nu blinkar det där. Tappar den ändå. Ja, ni märker, det är fortfarande problem. Liksom. Det är tråkigt att nu ska den här bilen leva i 25 år. Så ska det sitta en funktion där som inte är så bra. Liksom. Och det är inte unikt för Santa Fe. Alla bilar är så. Fortfarande är det som gäller. $544 000 spänn kostar Santa Fe och jag kan knappt ta de här orden i min mun, men det är ju billigt ju med tanke på vad man får. Fyrhjulsdrift, plats för 7 åkande och en laddhybrid som går men ungefär 6 mil. Sen skulle den såklart ha haft en värmepump, det hade det varit perfekt, men man kan inte få allt. Volvos motsvarighet kostar från 800 000 spänn, alltså en XC90 då. Det är ju bra mycket dyrare. Och det är väl i princip den enda konkurrent jag kan tänka mig. Ja, bortsett från såklart Kia Sorento, vilket är syskonbilen till Santa Fe. Vilken av dem du väljer, om du är sugen på en sån här, spelar egentligen ingen roll. Det är samma skrot och korn. Ja, det var väl det. Var det något mer? Jo, kanske hur är det att sitta i baksätet? Ja, nej, inte alls bra. Kolla här, mina ben är som dubbelvikta. För ett barn kanske det funkar mycket, mycket bättre, jag vet inte. Men man får tänka så här, det är helt enkelt en funktion som andra laddhybrider inte har. Och då är det bra. All right. Hej då.